Nu ska vi titta på tillämpningar av andra grads funktioner. Och det exemplet vi ska titta på är basket. Och när man kastar saker så är det faktiskt så att föremålet då kommer att följa en parabel. Och just andra grads funktionens graf är en parabel. Så till varje kast så finns det en speciell andra grads funktion. Och om vi lägger in ett koordinatsystem nu där vi har x-axeln horisontellt och en y-axel som överensstämmer eller finns där vi har den här personen som kastar den här basketbollen, så finns det alltså en speciell funktion som kommer att beskriva exakt hur den här bollen kommer att röra sig när den kastas. Målet är förstås att kasta bollen i korgen. Nu kan vi tänka oss att avståndet från den här personen i x-riktningen, det är x, det är alltså avstånd. Från, ska vi kalla personen Jimmy kanske, i meter. Så x är avståndet från Jimmy i meter. Då kommer y att vara bollens höjd över marken. Och det mäter vi också i meter. Nu kan vi anta då att den här bollen kommer att följa en graf eller en parabel som är ihop med en speciell andragradsfunktion som ser ut så här. Y är lika med 2,3 plus x, där x är avståndet från Jimmy i meter, minus 0,10x upphöjt till 2. Den första frågan man kan ställa sig då, det är om Jimmy kommer att träffa korgen. Det vi måste veta då, det är hur långt det är mellan Jimmy till korgen. Och då kan vi tänka oss att det är 10 meter till korgen. Det andra vi måste veta, det är hur högt det är upp till korgen. Och höjden på just den här korgen är 3,1 meter. Och frågan är om man träffar. För att kontrollera det nu, ja, nu vet vi att avståndet från Jimmy till korgen, det är 10 meter. Och frågan är om x är lika med 10, kommer då bollen att befinna sig precis där korgen är? Det vill säga, kommer bollens höjd då att vara 3,1 meter? För att ta reda på det så sätter vi in 10 i den funktion som beskriver hur bollen kommer röra sig. Så x lika med 10, det ger att bollens höjd då, när den är 10 meter från Jimmy, den kommer att vara 2,3 plus, och så har vi x där, och nu säger vi att x är 10, minus 0,10 gånger, och så ska vi göra 10 igen, i kvadrat. 2,3 plus 10, det är 12,3. Och 10 upp till 2, det är 100, och 0,10 gånger 100, det är 10. Och 12,3 minus 10, det är 2,3. Där ska vi tolka nu att när bollen befinner sig 10 meter från Jimmy i sin bana, då befinner den sig på, höjden 2,3 meter. Det vill säga, bollen kommer då att befinna sig där på höjden 2,3 meter. Men om den bollen då har följt en kastparabel så kan den omöjligt ha tagit sig in i korgen. Den borde alltså ha rört sig så här. Så vi ser att bollen kommer att missa korgen där. Då kan man ju fråga sig, vart kommer bollen att landa då? Om den inte träffar korgen. För den kommer ju att fortsätta. Så den andra frågan blir var landar bollen? Och hemligheten då, det är att när bollen landar så kommer den bollens höjd över marken att vara noll. Det vill säga, i det läget så är y lika med noll. Och om y är lika med noll så ger det, och då sätter vi in noll i den här funktionen som beskriver bollens höjd över marken. Istället för y sätter vi noll, och det ska vara lika med 2,3 plus x
minus 0,10 x i kvadrat. Och det vi söker, det är ju sträckan från Jimmy till där bollen landar. Och det är just avståndet som vi har kallat x. Löser vi den här andragradsekvationen nu så borde vi få reda på det. Vart bollen landar. För att lösa den så måste vi se till att framför x upp till 2 står ingenting. Och då dividerar vi med det som står framför. Det vill säga minus 0,10. Men då får vi dividera alla termer med minus 0,10. 0,10 även där. Nu kastar vi runt allting och vi sätter allt i vänsterledet samtidigt. Men minus 0,10 delat på minus 0,10. Det är 1, så vi får x i kvadrat. Sen har vi x delat med minus 0,10. Och framför x här så finns en etta som man inte skriver ut. Men 1 dividerat med 0,10, det är 10. Och plus och minus, det är minus, så vi får minus 10x av den termen. Och 2,3 delat med minus 0,10, det är plus delat med minus, det är minus. Och 2,3 delat på 0,10, det är 23. Och då har vi andragradsekvationen på den form som vi vill ha för att kunna använda PQ-formen. Som då säger att avståndet från Jimmy till där bollen landar är i så fall lika med minus. Och så tar vi koefficienten framför x, som är minus 10, och delar med 2. Plus minus roten ur, och så tar vi minus 10 delat på 2 igen, fast nu i kvadrat. Minus, och så tittar vi på konstanten som är negativ, så vi får minus 23 där. Och allt det här ska vi ta roten ur. Rensar vi det här nu så får vi minus minus som är plus, och 10 delat på 2 är 5. Plus minus roten ur, om det där blir 5 så borde det här bli det också, i kvadrat som är 25. Minus minus ersätter vi med plus och vi har 23. Så vi landar i att x är ungefär lika med 5 plus minus, och det här är 48 under rottecknet. Och roten är 48, det är ungefär 6,9. Därför det här ungefär lika med. Men om vi tar 5 minus 6,9 så kommer det bli ett negativt tal. Och då är vi på vänstra sidan av y-axeln här, så det är vi inte intresserade av. Utan den lösningen vi söker blir x1, det vill säga 5 plus 6,9. Och det är ungefär lika med 11,9. Och det handlar om meter. Därför att bollen kommer landa 11,9 meter ifrån Jimmy. En tredje fråga vi kan ställa oss, det är bollens högsta höjd i sin bana på väg mot korgen. Den högsta höjden, den har vi precis där vi hittar symmetrilinjen. Och symmetrilinjens ekvation, den hittar vi som x lika med 5. Det var den här delen av PQ-formen. Så högsta höjden, den hittar vi när x är lika med 5. Och det ger då att y-max, som är den här punkten, ja, bollen befinner sig där då. Y-max, det får vi om vi sätter in 5 då i ursprungsekvationen eller funktionen. Det vill säga vi har 2,3 plus 5 minus 0,10 gånger 5 i kvadrat. Och det här är lika med 4,8 meter. Det vill säga bollen når 4,8 meter upp i luften. En sista fråga vi kan ställa oss, det är från vilken höjd Jimmy kastar bollen. Och höjden, den får vi då när x är lika med 0 här. Då har vi den bollhöjd när bollen kastas iväg. Så x är lika med 0, det ger höjden när bollen kastas. Och det ser vi att om x är lika med 0 här och där, så får vi höjden till 2,3 meter.